tillbaka till en ny höstighet med mig, Sanna. Som ni kan se så är jag i mitt kök idag och det kan bara betyda en sak. Ge den bakom mig, video, woohoo. Throwbacka lite nu, typ 4-5 år. Så började jag hela min videokarriär med VideoFireMe. Och min första video där var när jag visade hur gjorde en kladdkaka och idag så ska jag visa ännu en gång hur jag gör min kladdkaka. Här vid var receptet och som vanligt kommer jag skriva vilka ingredienser ni behöver nere i beskrivningen, men här i den här videon kommer jag gå steg för steg hur jag gör och det kommer jag inte skriva ner i beskrivningen. Vi kan börja med att sätta ugnen på 200 grader, eller om ni vill ha varmluftsugn så blir det då 175 grader. Ni vill veta vad man behöver till den här kladdkakan. Ja. Det är 100 gram smör, 2 ägg, 3 deciliter strösocker, 2,5 deciliter vetemjöl, 4 matskedar kakao, 1,5 tesked vaniljsocker och 1,5 krm, alltså kryddmått salt. Nu kan vi köra. Jag att strö min botten med strösocker. Efter det så ska jag smälta smöret. Väldigt fluffigt, och om du gör det för fluffigt så blir det ju maränger och det vill vi inte att det ska hända. Blanda mjöl, kakao, vaniljsocker och salt och så ska jag röra ner i äggsmeten. Smet. Så ska du hälla smeten i formen. Och sen ska man då grädda kakan på den lägsta liksom nivån i ugnen. Och det gör man då i cirka 12-20 minuter beroende på hur kladdig man vill ha. Men som vanligt så kommer jag skriva på ett ungefär när jag tar ut min kladdkaka. Det var för den här hösten och tryck gärna på hjärtat om du tyckte om den och